Utrolig spennende å følge dem her nå I OL-sesongen. Forrige gang det var OL, så tok de sølv. Og jeg 100% sikker på at målet gull denne sesongen. Og musikken Scheherazade. Kraftfull trinsekvens, svært god skjær. Spektakulært løft. Sterke variasjoner. Solide saker, ikke utrolig sikre. Svært vanskelig til en sekvens, men ikke en feil å se. Et utrolig krevende program som de mestrer til fulle. Det virkelig imponerende. Dette programmet svært, svært krevende. Og vi ser at han har gitt alt der Charlie White. Og det så krevende, og det viser jo bare hvor gode de teknisk, fordi de får dette krevende programmet.
till att se så enkelt ut. De har ju en kraft när de går och är så bestämt I bevegelsene sine. Ikke någon nörling. Utroligt precist allt de gör. Verkligen ett klasseprogram. Teknisk är det det absolut vanskeligaste programmet av det vi har sett idag och måten vi utför det på är alldeles utsökt. Det är verkligen en egen klasse, må jag bara säga. Si. Selv om Capellini och Lanotte också utförde bra så kan det inte måla sig med den säkerheten, sträcken och styrken som detta par visar. Se på detta för ett löft. Snacka om att lägga in något helt nytt I löftena. Otroligt krävande program. Det är ju det som är utmaningen, det är att sätta samman dessa krävande program och pusha gränserna hela tiden, men allikevel få det till att se elegant och lätt ut och det där är en vansklig övelse för någon gånger så kan det bli för vanskligt, så att det blir en del småfel här och där och då tar det bort då virker det mot sin hensikt. Man måste lägga det akkurat slik parre mestrer. Svisslene her, ikke et eneste feil. Og alt passer jo selvfølgelig perfekt til musikken. Med sin trener her, Marina Zueva. Her skal vi få se gode poeng. Meryl. Totalt 188,23. Hadde nesten forventet å se en poengsum over 190. Men det tidlig I sesongen, og de vil nok løfte programmet enda mot større høyder utover. Så det kan vi jo bare glede oss til. Vi skal få se det igjen I Tokyo Grand Prix-stemmet der. Om noen uker. Det var altså isdanskonkurransen. Davis og White vinner klart foran Capellini og Lanotte. Og amerikanerne Shibutani og Søsken.